Oh, it's gonna be hard to handle. Så jävla hård. Hej Facebook. Det blir ingen video, tror jag. Hej Facebook, välkomna till en slags videoserie av något slag som jag har tänkt göra. Det var så att jag gick på stan häromdagen i Oslo. Och så var jag inne på en Outlook-butik som sålde en massa böcker. Och så köpte jag en bok för 20 spänn. Och den heter Jänteguide till allt som är göj. Det betyder tjejguide till allt som är kul. Den kostar 20 kronor. Sen tänkte jag, fan, den måste jag ha. Och det är 100 stycken påfund och projekter. Så då tänkte jag, ja men shit, den kan vara kul. Kolla igenom. Så, okej, min plan är så här. Jag tänkte göra allting. Jag gör hela boken och när jag är färdig ska jag ska se om jag känner mig lite mer som en tjej. Eller om det är så att jag kanske inte ens tycker det här är kul. Jag menar att det är en tjejguide till saker som är kul. Jag menar, det blir ett litet experiment där. Okej, så det här är avsnitt 1 av typ 100. Alltså, gud, ja. Jag ska försöka slå ihop några så det inte blir alltför många. Idag blir det vänskapsband. Och i... I beskrivningen står det så här. Och det blir på norska. Och ge bästa väninnen din ett armband du har långt själv är ett tecken på äkta vänskap. Här är ett förslag till ett flott mönster. Så om du har en vän och inte har gett dem ett vänskapsband så betyder det att ni inte har kommit den här äkta vänskapen. Tips. Okej, jag behöver 4 trådar i 50 cm långa i 2 olika färger. Och jag har gjort sån här cooking show grej. Jag har faktiskt förberett 4 trådar här. Eller 8 trådar. 4 varje färg. Räknar jag rätt nu? Vänta. Nej, jag har missat det. Nej. Så jag har 4 rosa och 4 lila. Jag glömde ju. Nej. Eller? Nej. Det är 4. Så här har vi 4 rosa. 4 lila. Och nu ska jag försöka lyckas göra det här. Spännande. Okej. Vänskapsband. Så här gör du. Lägg trådarna på bordet i stripemönster. Och så kör vi varannan färg. Det blir sunt. Du. Okej, nu ligger de här. Vad fint det blir. Brett alla trådarna dobbelt. Så här. Menar de så? Vi gick alla trådarna dubbelt. De måste ju mena så. Det är kul. Det blir bra. Det var svårt. Nej. Det här är säkert helt fel. Och ni som sitter där hemma och vet hur man gör, sitter säkert och skrattar åt. Okej. Knyt en knut så att alla trådarna är fästa tillsammans. Men löcke i topp. Va? Vad löcken för? Nu måste jag googla. Jag fattar ingenting. Alltså den här boken är verkligen sämst. Jag kollade upp en YouTube-video istället på hur man gjort det. Och jag kommer att köra efter det. Det var lite lättare. Så som hon gjorde där. Då hade hon knöt en knut där uppe. Så hade hon liksom kammat ut dem så här. Lalala. Det här går bra. Nu har jag gjort någonting väldigt vackert här. Och nu ska jag liksom vika över de här. Och göra en massa knutar. Så börjar jag här. På det här hållet. Och så gör jag en... Här kommer ta ett år. Och så gör jag en knut. Och så gör jag en till. Och så Johan måste verkligen få uppskatta det här sen. Alltså det här kommer bli så jävla snyggt. Ja, jag tar väl då. Jag får väl ta och klippa lite den här videon. Annars kommer det bli en så här halvtimmes lång video på en sån där sitter och knyter. Det tror jag ingen vill se. Det kommer bli så snyggt. Något.
Ja, som du ser så har jag kommit en liten bit. Den är fett sned. Ja, då har jag kommit en bit här. Och ja, längden. Det blir inte så lång, precis. Men jag tänkte försöka avsluta det här nu med att typ fläta ihop de här på något vis. Alltså, shit, den här boken. Steg ett, kasta den åt sidan. Kolla upp ett YouTube-klipp på hur man gör det istället. Det kommer göra er liv så mycket enklare. Så, fett färdig! Ja, visst blev den vacker. En av de sista stegen är att man ska ge dem, eller ge den till en vän. Till en bra vän. Till sin bästa väninna. Och Johan var min bästa väninna. Så jag är din bästa väninna. Ja, i och för sig. Inte varje dag. Så, okej. Okay. Förresten, jag sket att göra flätor. Alltså, längden på den här är ju till för typ 10-åriga flickor. Så den blev lite kort. Jag har ganska smala handleder. Så. Det är jävligt tur att du har det. Jag tror jag har lite tejp. Vill tejpa fast den. Ja, la fram det där. Okej, nu ska vi se. Nu är den fin. Titta här. Ja, vi får kanske fixa lite bättre sen. Ja. Får, nu får du visa. Titta, vad fint. Jag vet inte hur skärpan blev. Vi gör så här så chansar vi på att någonstans är den bra. någonstans är den skarp. Den är jättefin i alla fall. Tack så mycket, Sonny. Åh, varsågod. Fan vad kär jag är i dig. Katt. Ja. Det var allt för den här gången. Nästa gång. Går det bara? Och så spelar Final Fantasy. Uff. Vad cool han är. Nästa gång ska jag göra en stjärnkikare. Det blir coolt. Tack och hej. Liverpool.